Men sitter. Ja. Vad vackert du på att köra med på banan eller? Men inte som arbetare alltså. Är det den 60-tiden som är normalt här nere? Malmgren? Bara så du vet så... Jag vet ju om att du är ruskigt duktig på det. Kort. Jag fattar på annat som att det fanns flera olika förutsättningar. Du kan välja el och kolla. Ja, man måste tro sig svårt. Jag har i alla fall inte lyckats. De andra problemen är inte bra. Pengarna är bra, det håller. Det ser inte bra ut. Skulle du vänta nu? Vi ser lite på bilden där. Men jag får lägga in det. Nej, det ser inte. Hon kommer. Jo, efter. Han går. Möjligt att han är lite för bra för den här. Det ser ja, då tar vi istället vagnen fram då och bakvänden där. Det är som man tar hem. Det är men det solar, du vill ju titta på i Åbo. Ja, det var ju till och med så att man tog i korn. Vad kommer det till den? Jo, men det brann i elskadet. Hur var det med det? Thank you.
Det är inte så mycket.